I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Låt oss be. Gud, vår Fader, påminn oss om vårt ansvar i samhället och världen. Ge oss vilja och förmåga att verka för bröd och arbete åt alla. För rättvisa, frihet och fred. I Jesu namn. Amen. Läsning från profeten Jeremia. Så säger Herren Sebaot, Israels Gud, till alla de deporterade som han fört bort från Jerusalem till Babylonien. Bygg er hus och bo i dem. Plantera trädgårdar och ät frukten från dem. Ta er hustrur och avla söner och döttrar. Ta hustrur åt era söner och ge era döttrar åt män, så att de föder söner och döttrar. Bli flera där, inte färre. Gör allt för att den stad jag har deporterat er till ska blomstra, och be till Herren för den. Till dess välgång är er välgång. Profeten Jeremia förmedlar ord från Gud till folket som har tvingats på flykt och som lever i exil. Orden till dem i detta nya land är att de verkligen ska göra sig hemma där. De ska slå sig till ro, de ska plantera trädgårdar, de ska bilda familjer och de ska på alla sätt bidra till det samhälle där de lever. På andra ställen i Gamla testamentet talas det om hur den ska bete sig som är hemma på en plats. Där får Israels folk höra när de tar emot människor från andra länder att de ska minnas hur det var när de själva var främlingar i Egyptens land och behandla främlingen så som de själv vill bli behandlad. Båda perspektiven är tillämpbara också för oss. Situationen ser annorlunda ut och vi skulle kanske inte formulera det som profeten Jeremia gjorde i sin text. Men andemeningen finns där. Bidra i det samhälle och till den plats där du bor och lever. Slå dig till ro där, rota dig där och bidra till att den här platsen blir en plats där det är gott att leva. Be till den platsen, till din Gud. Och till den som är hemma någonstans. Minns att vi alla delar ett slags främlingskap och en tillfällighet här på jorden. Det är inte så länge vi varar här. Några av oss bär också med oss konkret erfarenheter av att levt i exil och i främmande land. Kom ihåg det och behandla främlingen så som du själv vill bli behandlad. Låt oss be. Gud, vår Fader, vi ber dig om allt vad vi av hjärtat önskar. Om allt vad vi behöver dag från dag. Om kärlek från dem vi har kära. Om fred på jorden. Vi ber dig för alla som saknar det nödvändigaste. Om rättvisa åt alla förorättade och misshandlade. Om nya livsmöjligheter åt de som misslyckats. Om hälsa åt våra sjuka. Idag ber vi särskilt för alla som arbetar för att stoppa pandemins verkningar. Vi ber för de som är insjuknat. Vi ber för de som vårdar, forskar och fattar beslut. Vi ber dig för den ort där vi lever och verkar. För våra grannar och vänner, släktingar och arbetskamrater. Och för dem som står oss emot. Vi ber om livsmod och glädje åt alla människor. Om förnuft och god vilja för dem som regerar världen. Vi ber dig för din kyrka, att hon blir ett ljus i denna värld, en väg till livet. Vi ber dig för oss själva. Om varsamhet i umgänget med andra. Om Jesu Kristi sinne. Ty han är vårt ljus och vår väg. Honom vill vi vörda och älska i alla våra dagar. Alla våra böner, all vår längtan sammanfattar vi i orden som din son har lärt oss.
Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont och före er till det eviga livet. Amen.